Hej och välkomna till PJ.com. Och idag ska vi titta närmare på året 1997. Det börjar med en ambient mix. Och det här är verkligen inget speciellt. Men det är väldigt avslappnande. Gillar man lite lugn musik. Nästan, jag får nästan lite känsla av en kyrka mot slutet här. Så väldigt så där svävande och lite andligt nästan. Högtidligt. Men som sagt, som mix inget speciellt, men gillar man det kan man lyssna. Ny produktion, Knockabout, och det var sista singeln som vi gjorde med det här projektet. Rising to the Top släpptes på den här promosingeln, men jag tror faktiskt aldrig att den kom ut som kommersiell release. Det avslutade också det här projektet då, som hade pågått sedan 1995. Nello, min gode vän, kallade sig även Shag. Och gjorde den här låten Knock on Wood. Shag passade rätt bra in på han, kan jag säga. Om man nu vet vad det betyder. En underbar kille som tyvärr inte är med oss längre. Och här kan man se att en annan av mina vänner, Tobias Lindell, gjorde remix då. Och Tobias Lindell då har jag ju pratat om tidigare. Han gör plugins och högtalare och kompressorer och grejer idag. Ganska framgångsrik med sitt Lindell Audio. Roligt projekt. Ganska bra låt, ganska bra sväng i den här. Som Nello gjorde helt själv. Det enda jag kan tänka sig varit med på, det är ju mastrat och gjort en radioedit för den här, så att den fick lite form, den här CD-singen då. Ett annat projekt som han var inblandad i kan utläsas Nello där, och det är ju min Nello, för det står för Micke och Nello tillsammans. De släppte här sin andra singel på Virgin Records och låten heter Good Times. Här supportade jag ju med lite remixar också för att få projektet att lyfta lite grann. Och den går ju även att höra då som vanligt på Apple Music, iTunes, Juno, Beatport, om man föredrar dem. Eller någon annan tjänst också. Likaså är det med PJ, Addicted to the Rhythm. En singel släpp på Dunkla från Sundsvall. Och lyckades då placera sig topp 20 på Swedish Dancehall, trots att det här var då klubbmusik på ett helt annat plan än vad mycket av den musiken som låg topp 20 i övrigt var. Det är min 303 här som fick vara med och rassla på, och jag la ett antal sådana på varandra för att göra lite olika slingor då, basslingor och toppslingor och allt möjligt här. Och det här är första gången man kan höra den här digitalt. Finns på Bandcamp här, som du ser spelaren. Här kan man lyssna på det gratis och alla mixar. Eller på sin Spotify, Apple Music, Juno, Beatport och iTunes då. Ja, ett ganska roligt projekt. Relativt stolt över den här singeln än idag faktiskt. Den blir bra, den blir lyckad. Trots att det är bra länge sedan det gjordes. Här kommer vi vidare till Hitmix 97. Jo, jag samlade ihop låtar allt som oftast och gjorde mixar, och när jag försökte spänna musklerna lite grann och göra så bra jag kunde, så blev det faktiskt ganska bra. De här summerar våren 1997 på ett fantastiskt sätt. Här är allting från R&B till house till, ja, till och med techno, trance kan man väl kalla det, som var poppis vid denna tid, och även lite drum and bass här på slutet faktiskt. De här användes även till P3 Remix då, eller P3 Mix som blev P3 Remix när jag sände under sommaren 97. Jag spelade delar av de här mixarna då. Det är radioprogrammet. Här ser vi Console, som uppträdde på Swedish Dance Music Awards. Som vi pratade om på 96 då, så var det ju 96 års nomineringar som man, och priser då som man uppmärksammade. Och det gjordes ju på den här galan som då gick av stapeln i april då 97. När Console uppträdde så gjorde de det med en PJ-remix på en av deras singlar, Do You The Right Way. Och sen klipptes Minellos remix, som jag också var då lite inblandad i, in. Så hela uppträdandet här baserades faktiskt på remixar som jag hade styrt upp här för dem. Båda två blev lyckade, och Minellos remix blev faktiskt riktigt, riktigt lyckad och spelades väldigt mycket på bland annat Energy. Så det blev den versionen som kanske snurrade mest för Console.
Och här ser man återigen mina nomineringar för 96 då. Piaji, Tellus, Piaji här som remixare och även Piaji som bästa svenska producent 1996. Och här kan du även se klippet från när nomineringarna presenteras. Och lite olika bilder på mig då, eller videofilmer på mig då i lite olika sammanhang här. Power Hot DJ Mixes. Och det var ju så att Power Hot DJ Mixes skulle ju gå på Power 106 i Stockholm. Och här kan man då se att vi var några profiler som de ryckte tag i då. Jonas Wikström, Pierre Eksten, Emil Hellman, Mickey Dodd, Sleepy, Robin Rass, Jonas Lund då. Som rullade på och gjorde mixar då. Alla andra fick nya bilder, men jag, min bild, den där tog de bara av mig helt enkelt. Nu har jag aldrig byggt mig så jättemycket om sådana saker, men jag tycker det ser lite märkligt ut när jag är 2 år på bilden och alla andra är ja, mer än 2 år. Men så gjorde de med det i alla fall. Trevligt inslag. Och här mixar jag då housemusik rätt upp och ner. Oftast från vinyl. Och här är några av showerna utvalda. Ni ser här, jag har numrerat dem så fint här. Det är den andra delen på show nummer 9 till exempel. Den första delen av nummer 13, 18 och så vidare. Och så, vidare. Så jag har valt ut några som jag tycker är representativa då. För annars hade det blivit lite väl mycket kanske att ta in så här i efterhand. Men ni ser ju här att ni som har köpt mycket vinyl och vad det är för typ av lablar. Vi pratar om här Twisted och ja, Strictly Rhythm och ja, de är Nervous och ja, en del amerikanska stora house-lablar. Bland annat och blandat med, här kan man se Lux Later bland annat och har vi mer här, Dave Clark har vi faktiskt på den 12:an där nere. Så att, ja, Jesper Dahlbäck på Svek och, ja, det är Armand van Helden-remix. Ja, blandat i house-genren då. Ganska bra grejer faktiskt mycket av det. Kan jag även se här då om ni som har tjuvkikat och Sugar Sweet Sia bollande med där. Havanna tog terrormixen på Kenny G, Free, Ultranate. Ja, bra musik. En av de Tellus-singlar som faktiskt har gått allra bäst, det var den femte. Som då var den tredje topp 5 på Swedish Dance Chart som jag hade då. Och förutom då remixar av mina vänner då, Minell och Tobias Lindell, så var även Stonebridge, JJ och Nick Nye som jag pillade på en remix som man kan lyssna på här då. Finns ju även att hitta då på Spotify, Apple Music och så vanligt här. Ja, den är också blev väldigt bra. Vi spelade även in den här rappen själva här. Influerad av all annan uppspeedad rap som var populärt vid den här tiden. Absolut Dance Classics, ännu ett projekt. Och här hade jag en idé då, eftersom det var så mycket låtar på den här samlingen, så tyckte jag att varför inte göra 3 mixar då? Så därför hittade jag på att kan man inte kalla den Absolut Dance Classics mix och så S då för flera. Dels för att man kan spela de här 3 mixarna separat, men om jag sätter ihop dem på ett snyggt sätt så blir det ju en hel lång mix då. Så därför blir det fyndiga namnet då Dance Classic Mixes. Här är det ju alla klassiska 90-talshits på ett bräde. Det är allting från Soul to Soul och Return of the Mac i den långsamma varianten till mellandelen som har I Got the Power och Everybody Dance Now och ja, de här låtarna som ligger i det midtempot. Och sen går det upp på slutet och blir Eurodisco med La Bouche och ja, Mr. Vain och de här låtarna som är. Och den här är väl troligtvis ett av mina mest spelade runt om i landet här som jag har hört. Framförallt den tredje delen då, som är den här eurodelen som summerar den här eurodiskon på ett ganska bra sätt. Ganska kort och effektivt om man nu vill beta av lite sådana låtar på någon fest eller sådär. Vidare, The Beat of the Year, en singel. Och här satt mina kompisar då, Andreas och Eddie, och pillade med en eventuell video framåt. Och då använde vi den här The Beat of the Year som liksom testmusikbakgrund då, för videon skulle göras till en kommande singel. Men här kan man ta del av den här testvideon, hur vi satt och pillade med den och hur den såg ut då. Och datakraften på den här tiden var ju sån att skulle man animerat upp allt det här så skulle den behöva stå i flera veckor och bara rendera. Och när det var klart så visste man inte om det blev bra ändå och sådär. Och den här tiden fanns inte, så idén blev då att ja, men vi skiter i att rendera den. Vi har den här trådade varianten, den här trådade världen som den här gubben springer omkring i då. Och så blev videon till slut också. Det var då Tellus 6:e singel i ordningen. Och ja, den kan man lyssna på genom att trycka play här.
Här då avslutar vi året 1997 med en liten video. Och då är det så att jag var ju ganska känd för mina mixar och megamixar som jag gjorde för många skivbolag. Så att när vi skulle släppa ett album med Tellus så har vi faktiskt med 2 stycken olika mixar. Och jag gjorde väl den ena, men den andra gjordes av ett par vänner uppe i Boden. Och de mixade jag ju ner då för att få liksom rätt. De hade gjort själva, alltså mixningen, om vi nu pratar att jobba i takt och så, hade ju de skapat liksom sekvensen av alla låtarna. Men själva ljudmixandet, det stod jag för här i studion. Här kan man se då ett klipp som jag spelade in egentligen för de här killarna för att de skulle få se in i min studio för att titta lite dels på alla prylarna som man hade, men även hur det gick till då när deras megamix då blev nermixad. Så jag satte en kamera bredvid mixerbordet och så fick den rulla under tiden. Så vill man se lite på dels hur det såg ut i min studio vid den här tiden, men även hur det gick till att mixa ner då, så kan man trycka på den här YouTube-videon då. Och det var det sista klippet som jag hade från 1997. Så dela, gilla och följ så mycket du orkar. Och så ses vi nästa gång när vi ska prata lite om 1998. Och tills vi gör det då så återstår bara att säga tjing tjong!